Om du och jag inte känner varandra så heter jag Lovisa och jag har den här kanalen Glädjens odling där jag pratar om odling i min trädgård i zon 5 i Sverige. Jag tänkte bara göra en snabb uppdatering på de här kruktomaterna som jag odlar. Jag odlar ju en del i tomatexperimentet i år där jag odlar kruktomater för en tidig skörd. Och jag har under de senaste, eller den senaste veckan kanske, uppmärksammat att några av mina tomatplantor, de ringlar iväg i höjd och jag får inte riktigt plats med dem som jag skulle önska här nere. Så därför kommer jag omplantera dem och så kommer jag sätta dem i fönstren i huset istället. Det jag visade dig i förra videon, det var ju att Giantarni och Siderno, de två sorterna, inte Tiny Tim och Vilma då, utan de här andra två sorterna, de är ju lite högre än de andra och det har gjort att de har vuxit på helt enkelt och jag känner att jag behöver plantera om dem för nu börjar de bli nästan lite vingliga, de stöttar sig mot varandra och sådär. Så jag planterar om dem och då tänkte jag skulle visa dig hur jag gör. Så de är i en kruka som är 13x13x13 och nu ska de i en sån här kruka som är 5 liter ungefär. På en av de här krukorna i botten så stod det 5 liter under så då tänkte jag att ja, men då är de ungefär i samma storlek så då kör jag på det. Och problemet blir ju då att då har man ingen bricka som är så bra att underbevattna på men då kör jag på en vanlig mattallrik istället som får funka som bricka. Yes, när de börjar bli så här långa då är de ju svårare att omplantera men jag gör på samma sätt som tidigare att jag håller runt stammen på något sätt och sen så kan jag gärna jorden ramla ner i krukan här. Och här ser du ju faktiskt att det är ett ganska bra rotsystem som den har fått. I botten är det inte något än. Sätter ner den försiktigt i krukan så. Sen så fyller jag på med jord runt om precis som jag gjorde förut. Men innan dess så ska jag sätta dit en stöttpinne. Det här är en busktomat. Så egentligen ska den väl inte behöva stöttas upp. Men jag känner att jag vill göra det ändå i de här krukorna. Jag vet inte om det är rätt eller fel. Men jag känner att de behöver ha lite stöttning. Så jag sätter ner den bredvid själva stammen här. Så. Och så ska jag fylla på med jord. Så. Så tar vi en bit snöre. Det här visar jag i andra videos också om du vill titta på videor om tomater. Jag tar snöret, bildar en åtta här runt pinnen. Så att jag sätter inte det bara rakt runt själva tomatplantan utan jag försöker göra som en ögla så att den inte sitter så tajt. Och sen så knyter jag en gång till här bredvid. Och sen så när den växer så kanske man behöver stötta upp på annat sätt eller byta pinne eller någonting. Nu ska inte den här bli så mycket högre, hoppas jag. Men då kan man knyta loss och så kan man knyta om. Nu har jag faktiskt inte tomat och chilijord i den här krukan längre för att den håller på att ta slut. Så jag använder vanlig krukplanteringsjord eller så nu. Men annars så var ju min tanke att jag skulle använda tomatjorden. Jag har inte så mycket kvar så att det får bli vanlig planteringsjord i de här nu. Om du vill se mer videos om mina tomater och hur de här har vuxit ifrån frö till sån här stor planta så är det bara att titta på den här spellistan som heter tomater. Och om du vill se mer ifrån mig så tryck på prenumerera så får du uppdateringar varje gång som jag gör en ny video. Du kan också följa mig på sociala medier, till exempel på Instagram där jag heter gladiens_odling.